Att göra om ett foto till en penteckning på det här viset kan vara väldigt användbart ibland. Till exempel om man vill använda ett foto men inte vill att personerna på bilden ska vara så identifierbara. Man kanske bara vill förmedla känslan med bilden. För att göra det här helt perfekt och få exakt de linjer jag vill ha så får jag helt enkelt använda vanlig gammaldags kalkering. Skillnaden är att i Photoshop så håller man inte upp det och mot fönstret som man gjorde när man gick på lågstadiet. Utan istället får jag lägga på ett nytt lager och så får jag använda penseln och pennstiftet eventuellt för att måla över bilden och exakt följa de konturer jag vill använda. Men det går att göra på väldigt mycket enklare sätt genom att använda filter. Det finns en massa olika metoder och många olika filter som går att använda. Om du söker på Google till exempel på Create Pencil Drawing from Photo in Photoshop så får du massor av träffar. Och den jag har använt som jag tyckte fungerade bra är den här av Melissa Clifton. Så det är den jag har utgått från och sen har jag gjort lite ändringar av den. Men jag ska ta och visa hur jag gjorde denna bilden. Jag tar och börjar med att kasta bort den här TV-koksgrejen, så här ska det bli. Först och främst så tar jag och skapar en kopia av fotot genom att högerklicka och välja Duplicate Layer. Det gör jag dels för att inte sabba bakgrunden, det är lite enklare att slänga ett lager än att slänga allt och börja om. Och dels för att jag kan leka lite mer med bilden om jag har kvar ett bakgrundslager. Men nu ska jag hela tiden jobba i det här lagret som heter Background Copy. Och det första jag vill göra med det är att göra det svartvitt. Och det gör jag på absolut enklaste sätt genom att välja Image Adjustments Desaturate. Sådär. Det finns många fler raffinerade sätt att göra en bild svartvitt i Photoshop. Men för detta projektet så räcker det med den här enkla Desaturate. Och sen är det dags att lägga på de här pennlinjerna. Och det hittar jag under Filter, Blur, Smart Blur. Filter, Blur, Smart Blur. Och där ser jag till, det här är det viktiga här, att den ska vara inställd på Edge Only. Och då ser jag här uppe hur det blir. Och genom att dra i de båda reglagen så kan jag få mer eller mindre detaljer i bilden. Jag drar ner det rätt långt för jag vill ha ganska lite detaljer. Och Threshold får man dra upp för att minska detaljerna. Så där någonting och sen klickar jag OK. Och tada! Nu får jag en penteckning. Men den är med svart bakgrund och vita linjer. Och om det inte var det jag ville ha så tar jag Image, Adjustments och Invert. Och så får jag det till en penteckning. Om jag bara tar och zoomar in på den här så ser vi att den här är rätt så detaljerad fortfarande. Och jag skulle vilja ha den med lite grövre streck, lite mer som en snabbskiss ska det se ut. Och då får jag lägga på två filter till. Först så tar jag Filter, Artistic och så tar jag Poster Edges. Sådär. Så kan jag få lite tjockare linjer. Här har jag ställt värdet på max, minimum och max. Och det går naturligtvis bra att dra i de här för att experimentera. Men jag tycker inte det blev så stor skillnad om man ändrar där. Så jag bara okejar det. Så, och så får jag lite grövre och mer skissartade linjer. Och sen så kan jag också välja liksom hur mycket detalj jag vill bevara här. Och det gör jag med ett filter som heter Filter, Artistic och Cutout. Och här är det riktigt roligt för här kan man förändra mycket. Number of levels drar jag i för att förändra hur mycket detaljer som kommer med. Och jag tror jag ställer den där. Och Edge Simplicity kan jag dra i för att plocka bort eller lägga till. Drar jag upp den här Edge Simplicity rejält så får jag bara konturerna på det här viset. Men jag drar ner den igen där man fortfarande ser lite ansiktsdrag. Så. Näsan syns om jag har 3 men försvinner på 4. Så vill jag ha det. Och sen så klickar jag på OK. Där också. Och sen är den här bilden klar.
Om jag vill så kan jag ju nu trimma den lite genom att ta bort de här linjerna utanför. Om jag bara vill ha fokus på detta motivet. Så jag tar och ser till att jag har vit förgrundsfärg och sen så väljer jag penseln. Och sen så kan jag om jag vill bara måla över så jag får bort de här linjerna som låg där. Jag skulle visa lite trick också med det här med att jag har bakgrundslagret kvar. Det ger mig lite extra fördelar. Jag kan använda blandningsläger för lagren så att om jag till exempel väljer linjer light här nu så får linjerna färg av den underliggande lagret. Så då får jag röda linjer i tröjan och så vidare. Och om jag väljer overlay så kommer det underliggande lagret att synas igenom. Så att då får jag färgen från det undre lagret och sen så får jag linjerna här. Så det är det ena tricket jag kan göra. Och här finns massor av blandningslägen att experimentera med och se vad jag gillar. Och det andra jag skulle kunna göra är att jag tar och lägger på en lagermask på mitt linjelager. Och sen så tar jag och väljer en grå färg och pensel. Och då skulle jag kunna måla fram färgen bara i någon detalj här. Här ska vi se. Ska vi ta och måla fram tröjan. Jag målar rätt så grovt här. Och vill jag sen ta bort någonting så bara byter jag till vit färg. Och så kan jag måla bort det igen. Det här med lagermasker funkar ju alltså så att om jag målar på en lagerfärg med svart mask, med svart färg, så kommer precis allting i det underliggande lagret fram. Om jag målar med vit färg så döljer jag det underliggande lagret. Och om jag målar med grått så får jag fram lite svagt, liksom intonat av det underliggande lagret. Så där skulle man också kunna ha den.